Nu ska Anneli berätta lite hur vi tänkte när vi reste på semester. Det vi visste var väl att vi skulle till Lofoten och att vi ville se Lapporten. Ja, Lapporten ville vi Lapporten, absolut ja. se. Så att vi skulle åka över Kiruna och Abisko och över till Lofoten. Det var liksom det som vi visste. Så jag fick sätta mig ner och ta upp en karta och kolla rutten. Ja, Vart det är ungefär. Anneli som är reseledare. Och jag som är kartläsaren. Jag kan typ bara filma, jag kan inte planera. Nej. Nej, men jag tog upp en karta och kollade. Och jag liksom inte åka E4 upp, det är så tråkigt. Vi vill åka inlandet och se någonting också på vägen upp. Så Vilhelmina vart första anhalten. Och där fick jag fram en camping, Kolgårdens camping. Som jag hörde gott om på jobbet också, folk som hade bott där. Och det var riktigt lyckat. Ja, alltså, Vilken camping, helt ja, otroliga de som drev campingen, de var människor. helt otroliga, de ju. Ja. Robban hette han, tror jag. Ja, vad hon hette kommer jag inte riktigt Nej. ihåg. Men... Nej, det var mest Robban man pratade med. Ja. Men han var rolig han. Det sa jag ju i förra filmen. Ja, det är fullt egentligen. Men stanna kvar, jag ska fixa någon plats åter. Så fick vi stå nere vid puben, bästa platsen där. Ja. Jättefin ut. Då kom han bara, jag kunde inte låta er åka när du hade så fin fru. Det var så roligt. Hon var nog bara på retast. Ja, så. Charmgubbe. Ja, verkligen. Nej, men det var en trevlig camping, absolut. Värt besök. Mm. Om man åker förbi där. Sen åkte vi uppåt, fortsatte uppåt. Så då vart det vid Arvidsjaur. Gällivare, nu vet jag inte riktigt ordningen. Jokkmokk. Jokkmokk åkte vi väl sen efter Norge. Nej. Nej, vi vill se. Titta, du Man ser började. ju vem som planerar rutterna. Precis. Nej, men vi åkte uppåt mot Arvidsjaur i alla fall. Och Alla med på kartan. Och Gällivare, ja precis. Hittar ingenstans. Och när vi... Jag tänkte ja, 20 mil per dag cirka, max 30 för att inte sitta i bilen hela dagarna utan vill ju uppleva saker och ting också på vägen. Så då googlade jag vad som fanns att göra på varje ställe som jag trodde att vi skulle övernatta. Och jag googlade efter vägen också. Leta efter grejer. Så vi hittade ju den här grodkällan Ja, den var som jättehäftig den också. utanför Men sen hade Jokkmokk. vi, alltså allting blev jättehäftigt för vi hade ju kanonväder Ja, hela tiden. hela tiden. Vi tänkte inte åka upp först för det skulle ju snöa uppåt Kiruna och den veckan vi skulle åka. Så då tänkte vi, ja, ska vi göra om hela rutten och åka söderut istället? Men då slutade det och så var det strålande fint väder. Men vi Ja. tog med regnkläder och tjockkläder och så här. Jag har långkalsonger och täckjackor. Ja, det är helt onödigt. Ja, Det har vi inte använt nej, det var heller. shorts och t-shirt hela tiden. Nej, det var verkligen lyckat. Jukkasjärvi och ishotellet, det såg vi ju bara efter vägen. Att det var Ja. 5 minuter till ishotellet. Och Ja, då så tänkte såg man ju jag... skylten, ishotell det här, det. Nej, sa du. Ja. Det står ju 5 minuter bort. Ja. Va? Ja, då var vi tvungna att svänga in för det kan man inte åka förbi. Nej, så det var ju faktiskt Ja. roligt. Ska Och man när vi åka. åkte därifrån så stod det en skylt som pekar mot S-Range. Och då tänkte vi också att nej, men det kan vi inte bara åka förbi. Nej. Det var väl lite guppigt och skuppigt att åka uppåt mot Ja. den, men det var det värt. Du fick ju födelsedagsfika. Ja, och där vid S-Range fick man inte köra drönare heller. Nej, det var ett Men museum. Det var ja, väl egentligen inte så nej, det jättemycket var att inte se. mycket att se på Nej, museet, men men nu har man ju själva varit där. anläggningen fick man Ja. inte gå in på och Nej. titta så. Men nu har man ju varit där i alla fall. Ja. Och Kiruna var ju också en upplevelse. En spöklik stad på ena sidan och en nybyggd stad på Ja. den andra. Ja, vi hade glömt bort att de håller på att flytta staden, så vi kom ju dit då. Jag tänkte, fan har de inga gardiner i fönstren, lyser ingenstans. Alltså det är Det var helt så tomt, öde. ja, så rev de Ja. husen där också. Ja, precis. Så, och när vi var den dagen vi åkte till nya stadsdelen, då hade vi tur för det var någon musikfestival i stan. Så det var massor med
stånd med företag som håller på med den här stadsflytten. Ja, vilken hel kasse med grejer. Ja, så vi plockar på oss lite goodbags där. Ja, det var mössor och kepsar och solglasögon, bestick, sån här tid, så här som man vänder på. Vad heter de? Ja, ägg. Ja, eller... ja, ja, man ska ställa i duschen för man inte duschar på länge. Ja, precis. Ja, det var mycket smått och gott. Pennor och grejer. Och lite tävlingar. Godis. Godis. Och läsk fick man hur mycket som helst. Ja. Ja, det var en rolig dag. Så gick vi under någon viadukt, museum, vad heter det? Hotell. Och då stod någon och repa. Vem var det då? Benjamin Ingrosso. Mm. Gissar du. Hon gillar ju familjen. Wahlgren. Ja. Precis. Ja, men så åkte vi upp mot Abisko i alla fall. Och Lapporten. Och det har vi precis släppt en film om, eller för någon vecka sedan. Så den finns ju att se. Att ha tid att göra filmerna, alltså. Jag har världens sämsta dator. Så han tuggar och tuggar och tuggar och hackar och haser, så ser ju inte vad jag gör ibland. Så då måste han vila ett par timmar. Så jobbar man ju på dagarna som man hinner kan. Precis. Film. Och filmen som är nu då, är ju Trollsjön. Ja. Vandringen upp dit. Och dit försökte du hoppa över, och det var ju tur att jag fick min vilja igenom. För det var ändå du som hittade ställe. Jag hade aldrig hört talas om Trollsjön. Anneli berättade, stället som heter Trollsjön, det är Sveriges djupaste och klaraste och renaste sjö. Och så bara, jaha, det låter spännande. Sen bara, jag tror vi skipper det där, för ni hade gjort illa foten då. Men nej, jag ville gå ändå, och det var nog häftigaste. Ja. Ja, absolut. Stället hittills. Ja, hittills. Ja. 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 Ja, det var verkligen som att gå i Sagan om ringen landskap. Ja, verkligen. Jag kände mig som en liten hobbit. Ja. Eller Gandalf. Med de där klumpfötterna. Ja, precis. Och sen åkte vi ut på Lofoten och visste väl inte så mycket om Lofoten heller, mer än att vi ville dit. Och när man började titta efter grejer där, så det insåg man ju att ungefär som när man åkte till New York. Det finns hur mycket som helst att titta på. Ja, mycket broar som har. Ja, det var häftiga vandringar. Alltså, ja. Hur lång var den längsta vi åkte i? Jag vet inte, 2 mil. Eller jag tror den var 2,6 mil till och med. Ja. Det var lite läskigt att åka under vattnet sådär. Ja, just det. Ja, men en tunnel gick under vattnet. Ja. Det var ju riktigt häftigt. Ja. Nej, så när vi hade övernattat första natten där, så kände vi att nej, men vi åker till ett ställe och så ligger vi där några dagar. Mm. Och bara ta det lugnt. Det blir som tvarande och flängande hela tiden. Så då valde vi Uttercleeve. Ja. Hette stället. Jättehäftigt där. Och det var faktiskt jättehäftigt det också. Ja. Och så där stod vi 2-3 nätter. Cyklade runt och titta så mycket, så jag tänkte köra med drönaren sen dagen efter. Men då blev det mulet då naturligtvis. Mm. Sen har jag blivit lite feg och kör med drönaren när jag har stört rent. Fast det kraschar. Med mycket pengar. Och som ni ser i den här filmen, när han attackerar mig, så han har fått en hjärnskada sen han störtade, tror jag. Han är inte helt normal. Nej, du måste lämna in den. Ja, så fladdrar han så här mycket. Så jag har fått klipp bort det mesta. Alltså när vi klättrar bland stenar, där det är trängsta passager då. Där var det bästa bilderna, men det gick inte med, för då stod jag så här wobbla hela tiden. Ja. Så det var synd. Ja. Men där fick vi uppleva midnattssolen i alla fall. Ja, Uttercleeve. Mm. Ja. Och det var jättefin strand. Ja, jättefin. Helt otroligt. Och så var det mycket får som gick vilt och klippte den där gräsmattan. Ja, men när vi kom dit så sa det, men gud vilken fin gräsmatta. Det var jättefin gräs där. Men överallt, och så var det ju grop med stenar så här. Fan, de kan inte ha klippt där nere. Och så såg vi fårorna sen. Ja. Jaha, där har vi dem. Ja. Robotgräsklipparna. Ja, precis. Ja. Ja, så vi var där några dagar. Sen åkte vi ner mot å. För att komma längst ut. Ja, där skulle man åka motorcykel. Det fanns ju vissa campingar som var till för bara motorcyklar också. Men det var jättemånga. Det var italienare mest, tror jag. Ja, det var mycket italienare som åkte motorcykel. Häftigt. Mm. Och sen när vi hade varit där och tittat en stund, så började vi åka uppåt igen. Mm. Tillbaks upp mot Lofoten. Eller mot Narvik.
Men ett ställe hade vi sett och som vi absolut ville åka till, det var den här fotbollsplanen i ja. Henningsvär. Mm. Och tyvärr så var det bara några bilder med drönaren där jag skulle flyga över, men som sagt, han är inte riktigt 100 där. Nej, och där ute fick man ju inte filma egentligen. Och när vi satt där på trappen och tittade ut mot fotbollsplanen så kom det någon och viftade med armarna. Då var jag lite rädd och tänkte att nej men fy, det kommer någon här och säger åt oss. Men då var det en liten grabb. Som 11 år. 11 år, han ville låna drönaren. Så det är han som har filmat de filmerna, så jag har inte gjort något olagligt. Nej. Han har flygit. Jag tror han flög för högt då, faktiskt. Man får inte flyga. Man får inte skylla på barnen. Nej, men jag vågade inte. Nej, men han fick inte låna den. Vi vet inte vem som filmade, om det blir en film. Nej, precis. Vi har inte kommit dit än i filmen. Men han fick låna min kamera. Mm. För den var han intresserad av också. Ja. Så han började fotografera hejvilt där och han skulle visa oss ett ställe där vi kunde fotografera jättefina bilder, men det var nog han mest som fotograferade. Ja, här kan ni fota, sa han. Och så tog han upp kameran och knäppte några bilder. Titta här, det blir bra bilder. Ja. Nu ska jag visa fler ställen ni kan fota. Ja. Här, och så knäppte. Ja, han var jättegullig, den där och snäll. Vi fick en liten turist, eller guidad turist. Han var duktig på engelska, för ja, han kom fram och började prata engelska med oss. Och då frågade jag vart han bodde, och jag är dålig på engelska. Så jag frågade, vart bor du då? Ja, då bodde han alldeles på något hus bredvid. Jag bara, här i Norge alltså, då är det norsk. Ja, men prata svenska då så jag begriper så. Ja, då vart jag glad. Ja. Då fick vi lära oss att husbil heter bobil. Så då körde vi bobilsrally i Norge. Ja, visst. Mm. Ja, sen efter det då började vi åka hemåt mot Sverige, över Narvik och ner mot Mo i Rana. Där svängde vi av. Men vad hette den här stan som Dorotea? Nej. Nej. Nej, kartan. Dorotea, det var före Vilhelmin. Ja, just det. Ja. Men vad hette det skitställe i Norge då? Den jävla, där de hade butiker, det var inte något märkvärdigt. Det var ju Mo i Rana det. Ja, Mo i Rana. Världens fulaste stad. Tycker han, ja. Fult som fan. Ja. Åk aldrig till Mo i Rana. Det kanske är folk som vill åka till Mo i Rana. Ja, i och för sig så blir man ju glad när man åker därifrån. Ja, så kan det ju vara. Så tror jag. Yes, yes. Men sen åkte vi över till Sverige igen och hamnade i Tärnaby och letade efter Ingemar. Ja, han kom väl då? Ja, en liten sväng där på kvällen. Ja, och tog precis. En rum och cola faktiskt. Ja. Jag hörde att Hudik People var där, så då vill han passa på. Hälsa på. Tror han eller har något bildbevis på sin sida. Yes. Mm. Och sen var tanken att vi skulle ta Vildmarksvägen hem när vi ändå var där, för den har vi inte åkt. Så vi åkte ner mot Vilhelmina, så klev vi på därifrån och åkte mot Gäddede. Och jag kan ju säga att Vildmarksvägen kanske är jättefin, men det var ju ingenting efter Lofoten. Nej, man var bortskämd när man var i Norge. Alltså, det är helt otroligt vilket landskap i Norge. Man skulle åka till Vildmarksvägen före innan man kom till Norge, för det var, ja, vi åkte inte hela Vildmarksvägen. Nej, precis, vi stannade till. Vi åkte upp dit, uppe på Fjällgården. Ja, men Vildmarksvägen, det kända stället. Just, där vi skulle köpa kniv. Ja, Stekenjokk. Ja, det var väl häftigt, men överdrivet tycker jag. Platt, ja. Tyckte jag det var så. Inte mycket att se. Nej. Man kanske får vänta något år och så åker man den svängen precis i, när de öppnar. Det är väl det som är tjusningen, tror jag, med Vildmarksvägen. Ja. Snökanterna, tror jag. Ja. Ja, sen efter det då börjar vi på vägen. Ja, tack så hem. Ja. Och då kom du på att vi skulle åka till Fjällgården. Ja, Fjällgården. Mitt jobb har en semesteranläggning i Björkvattnet. Så vi stannade till där. Vi åkte en genväg dit och det var en smal jävla väg där. Ja, men, över skogen. Ja, ja, men vi hade fint väder och det var inget skitigt. Nej, det var ju fint, men, var det. Var då vi kom dit bort sen till där de hade bastun? Det var efter före. Bastun? Mm, regnbågen.
Det när det regnade. Nu vet inte jag vart du är någonstans. Regna på stället jag gick ut och håller på lite grodor, ja. Jaha, nej, det var efter. Efter fjällgården? Ja, efter Gedede. Där såg vi en jättefin ren då. Ja. Alltså världens finaste ren. Där ska fan, vi skulle ha fångat han och gjort han lycklig, för han kunde ha stått modell för polarbröd. Alltså vilken fin ren. Ja, det var efter Strömsund ner mot... Stor som en älg. Ja. Mot... Vad heter det då? De som har de här bokstäverna på här. På berget. Jaha. Hammarstrand. Hammarstrand. Ja, var det, mellan där någonstans där. Ja. Tur att inte jag sa, för jag tänkte säga Ljusne. För de hade ju med stäver på berget. Ja. Nej. Men och sen, ja, så när, innan vi kom till Hammarstrand så stannade vi på ett ställe. Var typ som en fritidspark. De hade linbanor och klättergrejer uppe i träna. Men vi åkte en väg längre ner där det var en ställplats där vi fiskade och fick jättestora fina abborrar. Ja, de hade ju massa fordon som de hyrde ut då. Så. Ja, terrängfordon. Ja, sen Volvo Sugger. Ja. Militärfärgade. Ja. Det verkar vara lite så här paintball kan jag tänka. Ja, lite sån här, lite så här äventyr. Äventyrspark, ja. Mm. Ja, det var ett jättefint ställe. Ja, det var det. Annorlunda. Där fiskade vi, fick fina abborrar. Abborrar, ja. Som vi stekte på kvällen. Vi gjorde ordning. Mm. Ja, sen åkte vi hemåt. Sista natten var väl utanför Sundsvall. Galtströmmen som vi brukar stanna på. Ja, där har vi varit. Där är också jättefint. Ja, där har vi varit varje år, så vi tänkte att men vi tar den nu då när vi ändå är krokarna innan vi åkte hem. Så, det vart väl en liten nättrunda på 400 mil ungefär. Ja, men nu är vi hemma. Nu är vi hemma. Så länge. Ja. Och nu står husbilen inne för vintern och jag har redan. Ja. Alltså, vi ligger efter med filmerna, så det kommer lite precis. Mer filmer ju efter det här. Ja. Nej, jag vill ut med husbilen. Jag tycker det är jättetråkigt när den står. Ja, det blir tråkigt när man... Ja. Man är van att vara ute hela sommaren och på helgerna. Mm. Och så. Men det är roligt att planera. Ja. Det är roligt att planera rutten, men det är roligt att hitta på saker efter vägen också. Ja, precis. Var lite spontant. Så blir man, ja, man säger nu tar vi det lugnt för vi har all tid i världen. Så ska man åka så här. Men man blir stressad ändå. Ja. Ja, vi måste lära oss. Mm. Man missar nog mycket fint runt omkring också. Så vi måste nog. Vi övar. Ja. Ja. Och tvinga oss att stanna en dag extra på alla ställen. Ja, precis. Mm. Jo, och en sak kan jag... Det tänkte jag på. Jag använder oftast appen Ställplats. Ställplatser. Mm. För att hitta frikampingar. Eller campingar efter vägen. Men att det är mycket som är fel. Ja. Man kom till ställen där man inte fick stå. Och det kan ju bli ändrat efter tiden. Och nu är man ju liksom lite ratad utav folk som inte vill ha en ståendes på parkeringar och sådär. Så som är avundsjuk på husbils. Ja. Men killen som har den här appen. Man kunde ju rapportera till honom. Och han återkopplar ganska fort. Ja. Ja, bra. Jag hade bra mejlkontakt med han på de ställena vi hittade som man inte fick stå på då. Så att inte flera kommer att bli lurade. Så. Ja. Ja, men det var väl tack för oss nu då. Ja, tack för att ni tittar då. Ja, jätteroligt att ni hänger med. Ja, det är jättekul. Och vad mycket följare vi fick efter förra filmen. Ja, vi hade mycket. Men vi hade typ 46 och nu har vi... Över 200. Ja, 230 kanske. Ja, det är jätteroligt. Och det är jätteroligt. Ja. Väldigt uppskattat att ni har prenumererat på kanalen. Ja. Anders ska jag vara på att säga det. Ja, prenumerera. Jag har svårt att säga det. Men nu säger jag så här varje gång vi får ny prenumerant. Nu har vi fått en prenumerant så då får jag träna mycket. Ja. Jag kommer bli bra på det där till slut. Det blir till slut. Ja. Ja. Ja, men jätteroligt att ni tittar. Och tack. Och hej då. Hej.